Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Idag då blir det ett ganska lökigt avsnitt för jag ska göra typ 3 olika typer utav lökringar. Ja, lökringar eller typ av lökringar ska jag göra också. De vanliga klassiska lökringarna som går snabbast och enklast. Där man bara behöver lite frityrsmet och lök som man då friterar i en kastrull eller fritös. Sen ska jag göra någon typ av lökkaka, nästan som fritters. Ursprungligen Indien tror jag att det är. Som kallas för bhaji. Det här är inte det autentiska receptet heller. Det är lite modifierat men riktigt gott ändå. Och sen ska vi göra ett par andra typer utav lökringar. Det är de vanliga lökringarna men som jag gör en vitlök. En löksmet istället. Så man tar löken och mixar den så det blir som en smet och tillsätter lite saker. Och så karamelliserar jag den löken också så det blir lite djupare smak. Den tar längst tid att göra men de blir riktigt bra. Ja, så att sen får du välja vad du själv vill prova. Men ja, vi börjar med de traditionella lökringarna. Den vanliga lökringen, ja, vanlig lök som vi bara skär av så att vi får ut hela ringar. Nackdelen när man gör det här det är ju att du kan inte utnyttja hela löken utan du kan ju bara utnyttja de stora ringarna som kommer från den här. För mig gör det ingenting eftersom att jag ska använda allting ändå lite senare. Och sen är det ju bara en frityrsmet som du kan använda vetemjöl, majsstärkelse och liknande. Sen kan du ta kolsyrat vatten, vanligt vatten, mjölk och om du vill ha lite vuxnare smak så kan du ta öl med alkohol eller utan alkohol också. Jag kommer ta lite vanligt bubbelvatten bara och hälla i smeten. Ja. Skär lök, gör smet, doppa och sen kan du panera det med panko eller ströbröd. Jag tar panko för att det blir lite bättre krisp i det. Sen friterar man det 175 grader, 180 grader i ett par minuter så att du får den här gyllene ytan. Sen är det bara att äta. Börjar vi med smeten. Ungefär 1,5 deciliter vanligt vetemjöl. Sen tar vi bara lite vanlig majsstärkelse. Ungefär 1,5 deciliter. Det här hjälper till också så att du får lite krispigare yta. Lite vanligt bordsalt. Någon tesked. Lite svartpeppar gillar jag att ha i. Och sen lite hetta, lite cayennepeppar. Något mindre än 1/2 tesked kan vara lagom. Om man vill ha. Så blandar vi det här först. Sen tar jag lite vanligt eget bubbelvatten. Ingen speciell mängd. Vi börjar lite grann här. Det ska bli en ganska tjock smet. Men inte för tjock och inte för tunn. Det säger väl allt. Det räcker med att bara börja lite i taget så får vi inga klumpar. Så, nu är jag ganska nöjd med den här smeten. Det blir nästan som spår efter den. Den är inte för tjock och inte för löst. Då slicear vi lite lök. Ta bort en del av toppen i alla fall. Det blir lätt att skala. Sen tar vi bara ut de här små ringarna från löken. Så, då har vi lite ringar här. Det här räcker för mig. Sen kan du utnyttja all lök. Men det här ska jag använda sen istället. Det är ändå bara jag som ska äta det här. Det blir ganska mycket för mig. Då har vi dem klara. Då är det bara att doppa ner dem i smeten. Och
Sen så ska vi bara panera dem med lite panko. Jag brukar bara lägga ner alla lökringar här ändå. Så. Blandar. Nu använder jag en tång. Slipper jag bli kladdig eftersom att jag ska hålla på med kameran också. Ner i pankon. Så, nu är ju lökringarna täckta. Så nu är det bara att fritera dem ett par minuter i fritösen. Ungefär 175-180 grader. Jag kan ta lökring där. Så. Ja, första batchen utav lökringar. De vanliga. Är de krispiga? Hoho. Det här, det är krispigt. Lökringar i sin enkelhet. Goda och går snabbt att göra. Sen kan man sätta sin personliga twist i smaken också. Han lägger lite olika kryddor i paneringen också. Det är ju en jättegod dipp och dippa det här i. Men ja, jättegott. Ska jag snart äta upp de här så ska vi börja göra bhaji. Då ska vi göra bhaji, en så här indisk lökkaka friterad. Väldigt god, egentligen väldigt örtig också. De brukar innehålla koriander och det gillar inte jag. Så det kommer jag strunta i. Men jag kommer ta lite andra saker. Jag har lite en personlig twist i det här. Något jag kommer använda det är ju sån här garam masala, om det syns där. Och det här är redan en samling utav olika kryddor som vi läser innantill här. Så här är det kardemumma, spiskummin, lite koriander innehåller det så det kommer jag inte undan. Sen är det svartpeppar, nejlika, kanel. Så att den här utgör den stora delen. Sen kommer jag använda lite paprika, lite gurkmeja. Jag trodde att jag hade det hemma men jag hade tydligen inte det och det var ingefära torkad. Det är också väldigt populärt så att det skippar jag så jag skriver inte ner det i receptet. Lite lökpulver kommer jag ha och lite chili. Originalrecept, jag vet inte om det är original men oftast brukar man använda typ en hel, alltså riktig röd eller grön chili och hacka ner och ha ner i det här också så att du får lite färg och lite textur i det. Men jag struntar i det. Det är mina barn som ska äta också så jag gör det lite barnvänligt. Men ni får leva med det här att det här inte är ett autentiskt recept utan det här är bara min tolkning på det. Men annars så löken ska också skivas. Det ska inte vara några lökringar utan vi tar löken och skivar upp det till små stavar kan vi kalla den för. Och så gör man självklart en frityrsmet som är ganska det ska inte vara för mycket, det ska bara hålla ihop själva kakan och sen lägger man ner den i fritösen. Samma temperatur, 175-180 grader. Friterat tills det blir gyllenbrunt. Nu sätter vi igång. Då har vi en skalad lök här och den här kan vi lika gärna dela bara på hälften. Lite lagom tjocka bitar. Ni kan välja själv om du vill ha riktigt tunna också. Men kan det här vara 4-5 mm. Och löken kan vi bara separera lite så här. Lägga ner en skål sen. Då ska vi göra smeten och den gör vi direkt i bunken. Så vi kan börja med ungefär 1 deciliter vetemjöl. 2 matskedar majsstärkelse. Det går även bra med potatismjöl också. Men någon typ av stärkelse är bra. Sen tar jag lite chilipulver, eller det här är chili ancho style. Lite mörkare men fortfarande ganska mild. Men... Så ungefär en halv tesked.
Sen tar jag lite paprika. Mild tar jag i det här fallet. Ungefär en tesked, inte jättenoga. Tar lite lökpulver. Lite lustigt också, lite extra... Nej, men det blir lite extra löksmak. Sådär. Lite garam masala. Ungefär en tesked. Och lite gurkmeja, ungefär en tesked. Lite salt som vanligt. Det är bra för det driver även ut lite vätska från löken. 1 till 2 teskedar tycker jag är bra. Tar vi det här och så blandar vi ihop där så att allting blir helt täckt. Då tillsätter vi vatten, egentligen lite i taget, men jag häller väl i ett par matskedar. Sådär. Och sen är det bara att börja röra runt. Vi ska få som en klibbig smet. Men det gäller ju också att allt mjöl och alla ingredienserna här löser upp sig. Så, då är de här klar. När jag har förberett med ett litet smörpapper. Jag tycker det är lättare. Så brukar jag klicka ut lite här. Med en sked. Så. Vill man ha det mer tunnskivat eller något liknande så går det också jättebra. Det beror på vad man vill ha för textur. Utmaningen det är ju att få de här ner i fritösen. Men jag brukar använda slickerpottar. Så att skrapar upp med ena och så skrapar jag av med den andra. Så brukar det gå jättebra. Ja, min tolkning på bhaji. Ja, ganska rustik, men gott. Som jag sa tidigare, skivar du en tunnare, du kan ta en mandolin så får du liksom en ännu tunnare kaka. Du kan få den som en röstig potatiskaka. Också om du vill. Ja, också samma sak här som i vanliga lökringar. Doppar gärna i någon sås. Så blir det ännu godare. Ganska mycket smak av kardemumma och spiskummin i det här. Vilket jag gillar. Men ja, gillar man inte det, ta några andra kryddor istället. Bomba på med chilisar om du vill det, för om du vill ha det hetare eller ja, vad man nu känner för. Jag saknar lite ingefära som jag inte hade med. Men jag skriver inte det i receptet i alla fall. Jag kan skriva ett alternativ med ingefära. För det är faktiskt väldigt, väldigt gott. Mjukt inuti. Lite hårt och krispigt. Inte lite hårt utan lite hårt. Krispigt yttre. Så att du får lite så här olika nivåer när du tuggar igenom det. Så det här gillar jag. Det är gott. Ingenting man skulle kunna ha på en hamburgare tycker jag. Då kan man ha lökringar. Men ja, det här var gott. Så att hoppas du provar och gör det här och gillar det. Och nu ska vi göra lite andra lökringar. Nu vanliga lökringar, men vi ska göra en löksmet istället. Med lite smak i istället. Och den kan man då spritsa ut sen då.
Vi ska ju karamellisera den här löken också. I en stekpanna med lite socker. Låter det kyla, den smeten. Sen så kan man spritsa ut det på ett bakplåtspapper. Sen tar man in det i frysen så att det blir kallt, för annars kan vi inte fritera det. Och sen tar man ut några i taget. Och då gör en liten frityrsmet som man doppar dem i. Och sen så friterar man det istället också. Och med panko. Så att det är också väldigt gott. Så det tar vi nu i steg 3. Karamelliserade lökringar skulle jag kalla det för. Då behöver man en sån här typ av stavmixer tillsammans med en mixerbehållare. Vi måste ju få löken att bli som en smet. Så att det blir lite utmaning. Så att har du ingen hushållsmaskin eller liknande, då kan du tyvärr inte göra det här. Men det är som vanligt. Nu tar vi lite lök och sen bara gör det i lite mindre delar, så ska vi göra smet av det. Gör vi som vanligt. Ta loss toppen. Nu kommer jag använda 2 lökar och receptet kommer nog säga 4 lökar. Men eftersom att det är jag som äter det här så kan jag inte göra lika mycket. Och det här behöver inte vara jättefina bitar heller. Bara tillräckligt för att du ska kunna mixa dem. Skära bort roten. Mixen. Ner med löken. Det som får plats. Får inte allting plats. Annars från början. Då är det bara att göra det i flera omgångar. Så. Så, smet. Då har vi en varm stekpanna här. För nu ska vi karamellisera lök. Så vi börjar lite smör. Ganska mycket tycker jag. Kanske 50 gram. Tar vi i den här lökpurén. Då tar vi den här härliga såsen. Worcestershire. 1-2 matskedar. Kan jag så här ta bort locket. Kanske inte går. Nej. Det gör så här. Så. Ja. Många kan även kalla det för Worcestersås. Worcester. Karamellisera lök. Det tar ett tag sen. Kanske tar en kvart. Ibland en halvtimme. Beroende på temperatur och hur duktig man är. Fått upp temperaturen lite så att det bubblar. Då kan vi gå på med lite salt också. Så att vi driver ut vätskan lite snabbare. Se till så att det blandas in lite. Så. Här får man röra lite då och då. Men ja, någon gång var 50 minuter räcker bra. Nu börjar vi få mörk färg här. Det här tycker jag är lagom. Vi ska inte få för mörk heller, för då kommer det nästan börja smaka bränt. Så då tar en klick smör här i. Som vi smälter upp. Och så tar vi det här vanligt farinsocker, brunt farinsocker. Det går bra med vanligt strösocker också. Men det blir lite mörkare och godare smak. Lite karamellsmak utav det här mörka. Så mixar vi ihop det här. Det går en liten stund till. Så har vi börjat få till en ganska bra, fin, mörk färg. Tänker man plattan. Tar vi en liten skål. Och sen är det bara hälla ner det här så länge. Nu tar jag bara den här skålen och in i kylen. Så får det svalna lite så att man kan spritsa det. Kan det ta kanske en halvtimme, timma. Det spelar ingen roll, bara så att det blir kallt. Så där, nu har jag tagit ut smeten här. Ifrån kylen som har varit ungefär någon timme.
Så att det man ska göra nu, det är bara att spritsa. Så jag har en spritspåse och en tyll. Jag tror att det här är rätt storlek just nu, jag kommer inte ihåg. Men det gäller ju att ha någonting i alla fall som är lite, inte för stort men inte för smalt. För då går det inte att få ut det här. Så att bara in med tyllen in i spritspåsen. Så tar vi löksmeten in i påsen och så spritsar vi några ringar. Då tar vi bara löksmeten och trycker in där. Så gott det går. Då har jag en bricka med ett litet bakplåtspapper. Ja, inget måste, men jag tycker det är lättare. Och sen gäller det bara att försöka pressa ut den med ett jämnt tryck. Och försöka forma en ring. Det är inte så noga. Man kan göra stora och små. Han bakar stora. Han bakar små. Så. Nu kommer det tråkiga. Tråkiga och jobbiga. Eller. Nu ska de här frysas in. Det är jätteviktigt att de blir helt genomfrusna innan friteringen och innan man lägger dem i paneringen. För annars så smälter de och flyter ut. Så inne i frysen en halv dag eller dag. Och som man ser där nu så börjar det bli mörkt. Klockan är 10 på kvällen. Det blev ett sent klipp eller inspelning för mig. Så att där fortsätter jag med imorgon. Och det gör inte mig någonting. Så att nu får jag ligga i frysen under natten. Och så gör jag ordning allting imorgon bitti istället. Eller någon gång i alla fall imorgon. Så att, och det är väl också en fördel ändå att man kan ha det i frysen i några dagar ändå. Så att om det är något man ska göra till någon middag eller något. Så att, hur som helst, in i frysen så syns vi snart. Det är skönt med videos. Nu slipper ni vänta. Jag dyker upp här nu snart igen. Nu är det dagen efter, så nu är de garanterat genomfrusna. Så vi ska fritera dem nu, men först så ska vi då panera dem. Och det är ingen vanlig frityrsmet som jag gjorde med de här första lökringarna. Utan det här är ungefär som när du gör en schnitzel eller fisk. Så vi lägger dem med lite mjöl och sen uppvispat ägg och så lägger de med panko. Och sen vill jag gärna ha ett extra lager med den här paneringen. Så då lägger jag tillbaka dem med ägget och sen ner i pankon igen. Då blir de lite tjockare och lite krispigare och ännu godare. Sen får man ta fram ett par i taget. För det är viktigt att de fortfarande är jättekalla när du lägger ner dem i fritösen. Så att jag brukar panera 2 stycken i taget och fritera dem 2 i taget istället. Så att det är jobbigt om de flyter ut i smeten. Eller i fritösen. Så att, nu sätter vi igång. Kan jag ta loss 2 stycken lökringar från pappret. Så åker de här in i frysen igen. Tar vi den första. Lägger i mjölet. Se till så att den täcks helt. Så mycket som möjligt i alla fall. Så. Sen lägger vi ner den i ägg. Om man inte vill bli så kladdig så tar man bara sked eller gaffel. Och sen ner i pankon. Så. Ner i ägget igen. Och ner i pankon. Likadant med denna. Och den här rackaren ner i fritösen. Plupp. Plupp. Ja, medan de friteras, då är det bara att gå in i frysen och ta fram de andra 2. Och jobba med dem så länge. Den karamelliserade lökringen. Karamelliserad lökring. Nu ska jag prova den här då. Ska man säga
karamelliserad lök smakar det, alltså stekt lök. Det är ju mer löksmak i den här än den traditionella lökringen. Och det här är ju bara för att det är mer, eftersom att vi gjort en puré utav det, det är ju mer koncentrerat. Lite mörkare smak. Den är ju inte lika krispig som den första lökringen. Men det är mer smak. Lite vuxnare skulle jag säga. Barnen kanske inte tycker om det här om man inte gillar stekt lök. Då ska man nog köra den vanliga lökringen istället. Så att det här är också en smaksak vad man gillar och vad man vill ha och inte. Själv tycker jag att den traditionella vanliga lökringen, den duger alldeles utmärkt. Liksom det är grunden och den är nästan bäst, den passar jämt till typ allt och alla. Men mer smak, vuxnare smak som här. Så att ja, tar ju mer tid, men jag tycker det är värt att göra de här också ändå. Så att ja, det där är upp till dig. Nu har jag gett dig 3 typer eller varianter utav lökringar i alla fall. Ja, 2 av dem är ju riktiga lökringar. Hoppas att du gillade det här klippet och den här typen utav matlagning. Det kommer mer matlagningar, det kommer mer hamburgertester också självklart. Och så följ mig på Andreas_kok på Instagram. Det kommer upp saker som händer. Det händer ju lite inom racingen också för mina grabbar. Nu blir det Kalmar om 2 veckor. Åka ner dit. Glöm inte prenumerera. Tumme upp för den här videon gärna. Skriv någonting i kommentarerna. Jag läser alla kommentarer. Jag kanske inte skriver till alla. Men jag läser allihopa. Så med det, tack så jättemycket. Så hoppas att vi syns snart igen. Hej då!